Hej på er! Hoppas ni haft en bra dag idag. Idag håller jag på och bygger ett kök. Eller inreder ett kök heter det väl. Det ska bli i Strangerville. För att här är det ju lite gammaldags hus och starka färger i naturen. Så att såna här gammaldags lantliga kök passar bra här. Jag var faktiskt tvungen att släppa ut min katt innan jag började med den här inspelningen för att alltid när jag håller på med någonting så då är han där och krafsar eller någonting och han kan till och med stänga av datorn för mig. Det har han gjort flera gånger förut. Och innan man hinner fatta vad det är som händer så famlar man med fingrarna liksom, vad ska jag göra, vad ska jag göra? Datorn håller på att stänga ner. Ja, så är det så. Ja. Då har lilla Tusse satt sig på datorlådan här och kommit åt med tassen på den här startknappen. Den sitter liksom ovanpå där fram till. Så är mitt liv. Så ser mitt liv ut med katter. Men i alla fall, jag älskar ju såna här mörka, för det mesta mörka, murriga kök. Det är fått pippi på det på senare tid. Och idag tänkte jag att ni skulle få lyssna på lite countrymusik, för det passar till det här lantliga temat. Den här låten som hörs i bakgrunden heter Lazy River Rag. Lite mysigt, gitarr och sånt där. Så att jag hoppas att ni kommer att gilla den här, för att jag hittade faktiskt jättemysiga tavlor. Det är som en hel vägg med glasburkar. Inlagd frukt i glasburkar. Jättefint. Håll utkik efter det, säger jag bara. Och så hoppas att ni får en jättebra dag. Så hörs vi och ses. Ha det bra, hej då!